Det var väldigt kul att få önska någonting och sen att det uppfylldes. Att man fick prata om sina egna drömmar och tankar om hur man själv ville att det skulle vara. Och sen plötsligt fick man en inbjudan till middag att nu ska vi försöka förverkliga det. Så det kändes som att här är någon som verkligen lyssnar och vill hjälpa till att skapa det som jag tänkte och drömde om. Men när du var hemma och byggde hos mig, yes. Vad är ditt starkaste minne från det? Hur nöjd jag blev med slutresultatet. Det blev väldigt bra. Det tog väldigt lång tid, men det blev väldigt bra. Det är ju väldigt mysigt att bygga någonting. Fysiskt. Det får man inte göra så ofta i dagens samhälle. Har du tänkt på rum på ett annat sätt sen? Absolut. Och framförallt kring att hur låst man är att saker och ting ska vara på ett visst sätt. Det hade vi inte pratat om att vi skulle göra. Det blev bara så. Men det var som att vi var så nyfikna på att vad kan hända mer liksom? Alltså man börjar byta någon norm eller något sätt att tänka så är det lättare att man fortsätter så också. Du hade en tanke med det också eller? Ja, men avslappnat. Väldigt kravlöst. Möbel som är gjord för att glömma resten av världen.